allihopa! Hallå! Idag är det den 11 december. Den 11 december 2021. Det är lördag idag. Det är lördag den 11 december. Det är lördag den 11 december idag. Idag vill jag berätta om julmarknader. Julmarknad. Julmarknad. En julmarknad. Julmarknad är en tradition i Sverige. Alla vill gå på julmarknad. Det finns många julmarknader i Sverige. De brukar vara i december före jul. På julmarknader brukar det finnas mycket hantverk. Det är varor som människor har gjort själva. Det kan vara stickade tröjor eller byxor. Inte byxor. Stickade vantar, mössor eller hemlagad sylt. Det brukar finnas mycket julmat, julgodis och varm glögg. Alla människor i Sverige älskar... Sluta! Alla människor i Sverige älskar julmarknad. Alla människor vill ha julstämning, mycket julstämning. Julstämning är en speciell känsla av jul. Nu går vi och tittar tillsammans. Vad var det? Ja. Vill du ha en sån här? Vad har ni köpt? Vi har köpt klubba. Klubba, det är julgodis. Julgodis! Och glass! Nej, det är godis. Jag har julgubb! Vad sa du? Jag har julgubbis! Ja, vad har du för smak? Päron. Vad har du för smak? Julgubb.
Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ja. Vi ses imorgon i nästa video. Hej då. Hej då! Hej då. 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 Hej då.